Uppgift nummer 26. I slutet av 1700-talet användes en annorlunda tidsindelning i Frankrike. Fransk klocka heter den. Den existerar inte mer. Dygnet delades in i 10 timmar. Varje timme hade 100 minuter. Varje minut delades in i 100 sekunder. Som ni ser här, fransk klocka står här. Och vanlig klocka den vi har nu. Frågan är, vilken tid visar den vanliga klockan då den franska klockan visar klockan 5 på morgonen? Så vet vi att ett dygn för fransk klocka är 10 timmar. Nej, jag ska inte använda 10.00 då. 10 timmar. Som motsvarar 24 timmar på den vanliga. Så jag skriver här kanske uppe F och sen vanliga där. Så. Det är ett dygn. Så om vi har ju 5 timmar där, alltså klockan 5 på morgonen, eller klockan 5 inte på morgonen, så det är en halv dygn. Så det betyder att det måste vara 12 timmar har gått från midnatt då. Så det måste vara, svaret här är klockan 12.00. Ni kan svara också så här. 10 timmar motsvarar 24 timmar. Det är ju. Så en, om det vi vill ha för franska och det vanliga. Kan göra också. Och en timme på den franska, det måste vara. Vi vidare vidare med 10 också. Det är 2,4 timmar. Så 5 timmar av det franska, det måste vara 2,4 multiplicera med 5 timmar. Då får vi 2,4 multiplicera med 5. Så kommer vi 12 timmar då. Där då. Den här principen kan man använda även till den nästa frågan, B-frågan. Så har vi, vilken tid visar den franska klockan då den vanliga klockan visar 15.00, så har vi franska och vanliga. Så har vi ju 10 timmar, har vi ju 24 timmar. Så en timme i vanliga, alltså den här gången då visar vi ju vanliga. Med 2 så har vi 5 tolftedelar. Så. Som den visar 15.00. Alltså 15.00. Så. Så har vi 5 tolftedelar. Och det blir med 15 timmar där då. Så i franska skulle visa 15 med 3 då. 75 tolftedelar timmar. Eller 75 dividerat med 12. Så skulle visa 6. 25. Den skulle visa 6.25. Klockan 6.25 skulle visa.